Nej. Vad, nej, vad är svaret då? Du vet ju inte heller svaret. Nej! Säg inte att det kommer komma ut så. Ska vi spruta på här nu då? Ja, gör det. Om du svarar fel så måste du snurra på hjulet. Okej. Okay. Vilken av Astrid Lindgrens figurer skriker ett vårskrik? Pippi! Nej! Ronja Rövardotter har ju ett vårskrik. Då snurrar jag alltså på en sån här så får vi se hur många varv han ska vrida på. Den stannar på 5! Nej, 2! Ska jag bara 2 steg? 2. Vad läskigt. Nu ska vi se. Vad kallar du din mammas pappa? Morfar. Ja. Fan vad smart du är. Jag trodde inte du skulle klara det. Är järven ett rovdjur? Nej. Jo. Du hade fel. I med ansiktet. 4. Oj då. Nu måste vi fylla på. Grädden börjar ju falla ihop här. Oj. 4 snurr. 1, 2, 3. Nej, det var för mycket grädde. Jag kommer att spela om jag inte mer grädde. Hörru! Det där gick ju inte riktigt som det var tänkt. Eller? Vilken flopp. Hur många fötter har en struts? 6. Det är rätt. En struts är ju en fågel. De har inga fötter alls. Inga fötter alls. Och du ska vrida 3 gånger. Jag bara räknar en gång. Med ett kul spel. Jag vet. Vad är gecko för sorts djur? En bäber. Vad heter det? En bäber. Bäber? Kan du säga bäver? Bäver. Nej, det var tyvärr fel. Grädden. Och den stannar på 4. Jag vet om det kommer åka upp direkt. Det ser ut som att du har en näbb. Ja. Oh my god. Oh! Vad är lillebror får i visan Bä bä vita lamm? Ett par strumpor. Är det? Mm. Bä bä vita lamm gick på restaurang. Vet du vad han gjorde? Bajs under bordet. Då kom polisen och släppte ut den västra fisen. Så går det. Men då fick ju inte lillebror någonting. Vänta, hur går den då? Bä bä vita lamm, har du någon öl? Mm. Ja, jag kära barn, ja. Jag söker en full. Söndagssockersfar, söndagssol och mor. Och 2 par strumpor åt lille lillebror. Okej, du hade rätt. Lägger alla fåglar ägg? Ja. Vad är en jacuzzi? En människa som balanserar. 2. Mamma, du ska få för jävlar. Nu är det din tur att få grädde i ansiktet. Vad ska jag? Oh! Ja. Vänta då, men då måste vi byta plats. Men jag tänker bara välja frågor som jag kan svara på. Nej. Tja. In i huvudet. Är du hämndlysten, Alfons? Ja. Du bara, nu ska hon få. Men jag känner mig rädd, Alfons. Vart gör man grät? Vart gör man gröt? Ja. I köket. Nej. Nej, vad är svaret då? Du vet ju inte heller svaret. Nej! Nej!
Mamma, jag tänkte inte ge dig papper. Mamma. Men du fuskar ju. Du vred ju utan att jag var beredd. Jag säger. Hallå, vad är det för något som är där borta? Aj, jag grädde i ögat. Aj. Så? Nu måste vi säga hej då, för nu måste vi gå och tvätta oss. Hej då. Hej då. Tryck en tumme upp om ni gillade det här klippet. Så kanske jag kan utmana Krille också.